och välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Jag ska göra en mukbang och om era frågor inte finns med så kan jag skriva min Snapchat här. Gratis. Gud vad gott. Okej. Är du nära vän med en tjej som heter Adriana? Ja, det är jag. Hon och jag går i samma klass och vi har känt varandra rätt så länge. Typ i 3-4 år. Så ja, vi är nära vänner. Tyck som Ella. Ella, hon är en bra kompis. Hon är rolig, hon är snäll. Man kan lita på henne. När jag var 16 år så hade jag det första gången. Närmsta vänner. Adriana, Felicia, Vilma, Maria och en annan person. Adriana. Hon är snäll. Hon är en bra vän. Okej. Nästa fråga. Du måste äta pannkakor eller tacos resten av ditt liv. Vilket väljer du? Ja du, det var faktiskt en svår fråga, men jag tror jag ville pannkakor. För att tacos tröttnar jag lätt på. Vilket är din favoritlåt? Ja, det här är så, så kul. Jag lägger in en bild här. Vad låten heter, men den heter faktiskt Första klivet av Sally Boy och Lelo. Bonde söker fru eller bachelor. Oh my god, gud vad jag inte kollar på de där serierna. Så tyvärr, inget av dem. Netflix och chill eller Netflix and chill eller YouTube and stress? Ja du. Vem är din kändis crush? Oh my god. Just nu är det Antoine som är min kändis crush. Jättetöntigt, jag vet, men Antoine. Hur gammal är du? Jag bor i en stad som heter Fagersta och jag är 18 år gammal. Dricker du? Om du menar alkohol så, jag dricker knappt, jag gillar inte alkohol och jag ser inte varför man måste dricka, för alkohol förstör bara kroppen. Men om ni dricker, alltså jag har inga problem med det, men jag dricker inte, eller jag brukar inte dricka. Aj. Känner du Elina? Of course att jag känner henne. Vi har känt varandra i typ 12 år kanske. 11, 9, jag vet inte.
Hur många månader är det? 2 år. Det är väl... ...24 månader. Eller? Någon du gillar. Kanske, kanske inte. Vem vet? Lite sneaky peaky. Nej, men kanske. Men jag tänker inte berätta det. Är det bra? Ja, jag mår helt okej. Hur mår ni? Hur mår ni? Alltså jag brukar göra så här. Vad har du gjort för operation? Nej, vad gör du då? Ja du, jag sitter och spelar in en mukbang här. Vad har du gjort för operation? Grejen är, jag har gjort en video där jag berättar vad för operation jag har gjort. Men jag kan berätta det igen. Eftersom man hörde inte ganska tydligt vad jag sa. Eftersom jag inte kunde prata ordentligt då. Men jag har gjort en käkoperation. För att jag har haft det i snart 4 år. Och eftersom jag hade så mindre, nej, stort underbett så hjälpte det inte bara med tandställning. Så jag var tvungen att göra en käkoperation. Men det var frivilligt of course. Men jag ville göra det. Så nu är mitt bett perfekt och det är som det ska. Ja. Men om ni vill kolla på videon kan jag kopiera länken där nere. Varför opererade dig? Jag berättade redan varför jag opererade mig, så... Ja. Vad är din största dröm? Min största dröm är att... jobba med det jag älskar. Och det är att starta ett eget café. Ditt drömjobb. Oh my god, jag sa precis det. Men du vill på semester, vart är du? Jag skulle åka till London igen. För att jag gillar att åka dit. För att det är så fint. Jag har varit där 2 gånger innan. Så why not? Du har 3 önskningar. Vad önskar du dig? Jag får träffa Japp igen. Vår hund. Att min gamla morfar fanns kvar i livet. Att att jag får träffa min lilla syster ofta. Det önskar jag mig. Finns livet efter döden? Oh my god, gud vad jag inte vet det. Jag tycker den frågan är så svår. Jag vet faktiskt inte. Allt för här video. Tack så mycket för att ni kollade. Så ses vi nästa. Glöm inte att prenumerera, gilla, kommentera. Så hörs vi i en annan video. Hej då!